Åhlénsson lurade döden. Stjärnan såg livet efter detta under kampen på sjukhus. Inte rädd för det. Åhlénsson lurade döden. Nu berättar den prisade artisten om sin annorlunda upplevelse på sjukhuset. Jag tyckte bara det var grönt och skönt liksom på något vis. Så jag är inte rädd för det, säger Lasse Stefanz-stjärnan i TV4. Slå upp ordet dansband i en ordbok, eller efterforska detsamma med hjälp av en sökmotor på nätet för all del, och en bild på Åhlénsson lär rätt snabbt dyka upp. Han är, om inte den enda så åtminstone en av de största dansbandskungarna vi har i landet. Alla år med Lasse Stefanz på vägarna har gett Jönsson en legendarstatus i dansbandssverige. Dansbandet bildades i Kristianstad redan 1967, och den närmast tv-turnerande gruppen har genom åren spelat på massvis av platser runt om i Sverige med hitlåtar som De sista ljuva åren, O Julio, Den för årets sommar kanske extra väl passande Det regnar och regnar. Att vara ute på turné med bandet är någonting som Jönsson trivs med. Även i sommar har de bjudit upp till dans. Det är lite konserter, lite danser och stadsfester. Så det är fullt upp. Efter 56 år så är man ju lite så att man längtar efter sommarturné, för det har ju varit en del av ens liv alltid, har han tidigare berättat för Nöjeslivet. I augusti och september fortsätter de turnerande på de svenska vägarna innan de i höst fortsätter sin konserthusturné som påbörjades redan i våras runt om i landet. Men hur framtiden ser ut för dansbandet är ett oskrivet blad. Det är över 56 år sedan bandet bildades, och Åhlénsson fyller 68 år i höst. Men det verkar inte finnas några planer på pensionering. Det vet vi fan ingenting om, någon av oss. Utan man tar det ett år i taget, sade Åhlénsson tidigare i somras till Nöjeslivet. Han betonade då att de fortfarande har kul tillsammans i dansbandet. Artikeln fortsätter under videoklippet. Tiden uppe på scenen är fortfarande lika kul. Sen kan resorna vara lite jobbiga. Men det är väl det där bekräftelsebehovet man har. Åhlénssons succésaga med Lasse Stefanz. Gruppen har flera gånger röstats fram till Sveriges populäraste dansband i olika tävlingar, bland annat i Riksradion 1987. Flera av bandmedlemmarna har också fått individuella priser. Sångaren Åhlénsson valdes till exempel till årets sångare vid Guldklavan-galan 2003. Läs mer, Åhlénssons oväntade vägran med Lasse Stefanz, det tänker han aldrig göra på scenen. Han har genom åren också stött på patrull flera gånger när det kommer till hälsan. Men han står upp på scen än och har tagit sig igenom många motgångar under åren. Detta var också någonting som han öppenhjärtigt delade med sig av när han nyligen gästade Nyhetsmorgon. Jag har liksom kryssat av. Om det finns en bucket list över de sjukdomar man ska ha, så har jag nog haft de flesta där. Det har ju varit hjärtinfarkt, åkte jag på 06 men det överlevde jag. Sen diabetes, familjär tremor har jag med skakningar, jag har haft carpal tunnel syndrom. Så att jag kryssar av efterhand. Salmonella fick jag till och med, så fick jag sepsis när jag var på väg till Gotland, säger Åhlénsson i Nyhetsmorgon. Åhlénsson lurade döden, mötte sin avlidna mor. Allt detta har gett honom en ny syn på tillvaron, berättar han för programledarna Jenny Strömstedt och Stefan Törnqvist som frågade ut sångaren under fredagens sändning. Ja, jag vet ju att när det någon gång tar slut så vet jag att jag och de jag har runt omkring mig har haft ett gott liv, säger Jönsson och fortsätter. Jag var faktiskt över där och tittade, när jag hade min hjärtinfarkt. Jag tyckte bara det var grönt och skönt liksom på något vis. Så jag är inte rädd för det, säger Jönsson. Olle berättar att han hade en nära döden upplevelse, och när han låg inlagd på sjukhus för hjärtinfarkten som höll på att kosta honom livet, såg han sin avlidna mamma framför sig. Oj ja, jag var inne med min hjärtinfarkt, så sjönk min puls till 37 på natten och då sa läkaren,
antingen är du Björn Borg eller väldigt vältränad. Jag svarade att jag är varken eller, haha. Men konstigt nog så kom min morsa och sa nu får du rycka upp dig. Och hon har varit död sedan 10 år.